Nu ska vi öppna det här paketet. Vad tror ni det är här i? Spännande, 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 spännande. Ja, nu kommer ni tycka att jag är dum i huvudet, men vad fan ska jag göra? Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det en djurmysvideo. Vi ska bara hålla på med massa djurpyssel och grejer. Och i den här videon så kommer jag låta ut 1000 spänn. 10 pers vinner 100 spänn på Swish. Fy fan, jag bara ökar summorna hela tiden. Fy fan vad roligt. Nu ska vi dra iväg och hämta en gran. Och sen ska vi göra en massa andra djurgrejer. Det kommer bli skitmysigt, så häng med. Vi har köpt en GoPro-sele till Kajsa. Vi vet ju aldrig vad som händer när hon är ute och springer i skogen. Så nu tänkte vi sätter på den här. Och så får vi se om vad hon hittar för skit. Hon kanske liksom springer och jagar djur och grejer som vi aldrig får se. Men det är lite spännande. Så medan vi letar efter en gran, så drar Kajsa ut och letar efter djur. Ska du ut och springa i skogen? Hon tog ju nu, hon vet att det är någonting på gång. Ja. Vad är det jag ska göra någonting? Vad är mitt uppdrag? Vad har jag för uppdrag? Så, spring iväg Kajsa. Nu är du lös. Nu ser vi på mig något. Hej! Hej Kajsa! Du är lite glad. Så, du letar efter en gran. Ja, letar efter en gran. Du ska jaga djur. Spring och jaga ett djur nu istället. Nu sticker hon. Får vi se om vi hittar en roll på filmen så. Spring och jaga ett djur nu Kajsa! Här har vi hittat någonting. Den är ju finare från den här sidan. Här var den jätteburrig. Går den ens in hemma? Vi såg ju bara av den så att den... Ja, kör den. Den var jättefin. Man såg en gran. Kom igen. Vilket as! Sågars pojk. Titta här då. Granjävel av. Finaste grana. Ja, nu kommer ni tycka att jag är dum i huvudet, men vad fan ska jag göra? Det blir tejp alltså. Så. Tror ni det funkar eller? Den var ju så fin den här. Det måste funka. Nu är det dags att baka lussebullar. Nu ska vi öppna det här paketet. Vad tror ni det är här i? Spännande, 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 spännande. Det är en jättestor tomte. Christmas time on high.
framför dem så här. Nu ska jag göra ett doftljus. Jag såg ett så jävla roligt. Det var inte speciellt roligt för sig. Jag såg ett tips av Kalle Schulman. Hur man gör ett göbra doftljus. Man ska ha apelsiner, nejlikor och kanel. Nu hade jag inga apelsiner så får bli mandariner. Men skitsamma, en tar en hava, en gräver där det står. Man ska vad heter det, ha apelsiner. Men jag har inga så jag får ta mandarinerna. Men det är skitsamma. Det är inget doftljus förresten. Det är en gryta va. Det luktar mandariner i och för sig. Det ska inte göra så luktar apelsiner. Nu kommer Peter bli skitsur för jag har använt upp hennes mandariner. Var är mina mandariner? Det ska man ha i. Nej, vilket va? Och sen ska man hälla vatten i det här såklart. Och sen ska man ställa det på spisen. Och sen ska det stå och puttra hela dagen. Det luktar gött. Åh fy fan vad gött. Kanel. Fan, det luktar ju bara gröt utav skiten. Tentigröt. Så det har varit apelsiner. Jag har kört puller samtidigt här. Det blir lite blandning mellan Svensson och julafton. Vad fan är det här nu? Någonting annat som luktar jävligt gött, det är glögg. Det här luktar också jul. Det här och sen det här skiten som jag gjorde först. Nej, liker det där. Kommer bli dyngött. Kommer lukta dyngött. Nu luktar det dyngött här inne. Ja, det ser inte mycket ut tyvärr, men fy fan vad gött det luktar. Det här måste ni prova på riktigt. Jävlar. Det är de som har varit och lagt plattor i natt. Satan, vad det glittrar. Det ser ut som universum. Peter har gjort såna här julgranar till barnen med din adventskalender. Så de kan öppna ett paket varje dag. Vill ni se hur man gör det så här så kan ni gå in på hennes kanal. Hon heter Petra Schallengruber. Det luktar så gött med julgran. Nu ser jag hälften. Oj. Jag tänkte så Peter, ta bort det som är liksom lite så här, som sticker ut. Så att det blir en riktig sån här tecknad filmjulgran. Ja, vi får se om toppen håller här nu. Jag ska klippa lite och få den här att bli så här snygg. Sen så ska jag swisha pengar. Jag ska låta ut 1 000 kronor från tävlingar som har varit innan. Men det är inte så roligt att sitta och titta på när jag sitter och swisha pengar. Men många av er är här på grund av att ni har sett att jag kommer ge bort alla reklamintäkter som jag får in på YouTube under hela 2021. Och jag har ju smygbörjat lite nu. Men det stämmer. Jag skriver bort allting. Så att ni måste fortsätta glo. För ju mer ni tittar, ju mer intäkter blir det. Och ju mer blir det till er. Tävlingen den här gången, i den här videon, är 1000 kronor. 500 kronor går till er som lägger ut en annons på brabiz.se. Jag kommer lägga en kommentar under den här videon där ni får posta era länkar. Som bevisar att ni har lagt ut en annons på brabiz.se. Och den här veckan ska ni lägga ut mopeder eller A-traktorer. Sen låta ut 500 kronor till er som kommenterar. Så kommentera snälla fina saker. Så drar jag vinnarna i nästa video. Hoppas ni får en jävligt god jul. För det ska vi ha i alla fall. Vi kanske ses innan jul i och för sig. Men jag säger det så är det sagt. Ha det bra, hej.